sen verkar tyvärr jag verkar vara helt bakom flötet. Det är ju korrekt i många anseende, men här handlar det om dans. Jag du erkänner inte... just att du var lite bakom flötet. Alltså. Ja, fast det var ju inte uppriktigt, utan det var ju bara... Nej, men det här med flossa. Jag har aldrig hört talas om det här flossa som vi tydligen ska hålla på ja, med. Ja, det är ganska gammalt. Det liksom var ett fenomen som såg dagens ljus redan 2016. Nu har själva grundaren, The Backpack Kid, uttalat sig. Ni får en liten bakgrund här. Nej, det är, vi har ju frågat folk om de är lika dumma i huvudet som jag. Vet de vad flossa är? Det är vad de svarar på. Vad tänker du på när du hör flossa? Tandtråd. Flossa, att man blir riktigt bränd. Nej, andhämtning. Ja, men det är att dansa på något sådär häftigt sätt som småbarn gör. Ja visst, är flossa en dans. Och så här ser den ut. Killen som visar upp den här borde veta, för det var faktiskt han som kom på den. Yeah, I was looking in the mirror doing random stuff and I started doing this. Det visade sig att fler tyckte att det såg coolt ut. Dansflugan spred sig snabbt på nätet. Speciellt sen Backpack Kid, som man kallas, varit med i flera tv-shower. Det har jag sett. Vart har du sett det någonstans, eller var känner du igen det från? Ja, alla gör det nu för tiden, eller ja, på internet. Det gäller att vicka på höfterna och sen svänga med armarna åt motsatt håll. Sen ska man byta riktning och försöka göra rörelserna så fort som möjligt. Det ser väldigt enkelt ut, men det är svårt. Ja, och eftersom vi är sjukt gamla så har vi tillåtelse att vara sjukt sena på bollen. Malin Watson, välkommen hit. Du ska lära oss detta. Ja, tack så mycket. Nu ska vi flossa, har jag tänkt mig. Ja. Okej? Okay? Ja, är det svårare vända mig in i... än samba? Nej, det kan du ju inte vara. Nej, det är mycket lättare. Mycket, mycket lättare. Jag vill bara vända min kamera och säga till en av mina döttrar. Jag ber om ursäkt. Vi börjar med höfterna. Okej? Okay? Ja. Så höfter, det är viktigt. Höfterna måste hela tiden gå vänster, höger, vänster, höger, vänster, höger, vänster, höger. Hela tiden. Och här har vi... Bara i sidled? Ja, bara sidled. Och ganska små, skarpa rörelser. Men, tydliga. Precis, precis. Sidled, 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 sidled. Precis. Med de höfterna kan vi inte misslyckas, eller hur? Sen har vi tandtråden. Så vi tar fram armarna. Här är tandtråden. Knytnävar. Spänner ton i armarna. Och nu placerar vi höften till vänster och så placerar vi armarna till höger. Och nu måste hela tiden armarna gå i motsatt riktning mot höften. Så nu ska vi flossa, okej? Okay? Så vi flossar, flossar tillbaka. Det är tandtrådsflossar. Ja, eller hur? Fast med kroppen. Så nu gör vi flossa, flossa tillbaka och över. Flossa, flossa tillbaka och över. Och flossa, tillbaka, över. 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 Eller hur? Det är inte så svårt. Men det är kul. Men det är ska du gå? Dag. Måste du gå så fort? Ja, det är mycket roligare. Och då bränner vi mer kalorier. Kan vi inte ta det liksom lite? Ja, vi tar det lite lugnare då. Okej. Okay. Det är för löst. Okej, okay. Så spänn magmusklerna nu. Okej? Okay. Kom ihåg, från Let's Dance. Okej, okay. Så spänn magmusklerna. Spänn armarna. Här är tandtråden. Här är tanden, okej? Okay? Ja. Så först så. Ja. Nu placerar vi höften till vänster och placerar armarna till höger. Nu flossar vi direkt, okej? Okay? Flossar tanden, flossar tillbaka och för över armarna. Vi flossar tanden, tillbaka och för över. Flossa, tillbaka, över. Flossa, tillbaka, över. Flossa, tillbaka, över. Flossa, tillbaka, över. Ha, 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 ha. Men det måste vara väldigt tydligt och väldigt småskarpa rörelser. Min tandläkare har sagt att man ska ta det lugnt med tandkött. Det här kanske är lite vildflossig. Man får jucka liksom lite. Det går ju att ta. Man tänker så här. Mm. Jag har det. Så tänker man. Ja, och inte tänka. Ja, bra. Ja, precis. Och lite mindre rörelser. Och inte tänka för mycket. Och att höfter hela tiden. Hela tiden byter. Så byt, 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 byt. Vi provar med musik. Ja! Swish, swish, bish. Är ni redo? 5, 6, 7, hopp. Ska det gå sen? Ja! Jag kör bara armarna. Ja, det här var lätt. Hörrni, det är gud vad bra
bra vi eller var. Eller hur? Tydliga svar är att flossa. Ja, tydliga poäng. Malin Watson, tack snälla. Tack. Vem vinner Let's Dance Tour i år? Den som, alltså det är fantastiskt. Nu är det kvartsfinal. Den som lyckas, ha roligt, hålla sig fokuserad och liksom, nu är de trötta. Nu är det slut tampen, det är bara tre fritar kvar. Nu gäller det att hålla fokuserad. Nu har de ont. Nu har de ont, de är trötta. Heja alla, säger vi. Heja allihopa. Tack så jättemycket. Hälsa gänget. Tack. Och